Tämä on Martti. Hän on 53-vuotias ja työskentelee keskijohtajana Mital Oy AB Metalliyrityksessä Pietarsaaren seudulla. Martin vastuulla on 12 hengen hitsaajan tiimi, jotka kaikki ovat maailman eliittiä työssään. Hän on tunnollinen esimies, joka pitää yrityksestä, jossa hän on työskennellyt 23 vuotta. Mutta toisinaan hänen mielestään yritysjohto voisi panostaa siihen, että antaa hänelle enemmän aikaa tehdä juuri niitä tehtäviä, mihin hän on palkattu. Byrokratian määrä on lisääntynyt valtavasti siinä ajassa, kun olen täällä työskennellyt, hän toteaa. Juuri nyt on menossa sellainen juttu, joka lisää byrokratian määrää. Yritysjohto on ollut koulutuksessa Concordialla ja nyt johtoryhmä on päättänyt, että yrityksen on implementoitava vastuullisuusajattelua kaikessa. Gustav, miten minä keskijohtajana pystyn motivoimaan itseni sekä henkilöstöäni toimimaan vastuullisemmin? Mitä sinun mielestäsi minun pitäisi tehdä? Hej Marty, Vilken spännande utmaning du har. Men jag tror nog att vi ska kunna lösa det här på ett bra sätt. Och den absolut bästa startpunkten man kan ha som chef är att ha duktiga personer under sig. Därför att en duktig person är ju en person som man kan jobba med och som man kan vidareutveckla. Och charmen med hållbarhet är att det handlar ju faktiskt om vidareutveckling. Även om det ibland känns som att det handlar om administration. Och är det någonting som jag vill att du ska ta med dig så är det att hållbarhet i kärnan handlar om precis den här ständiga förbättringen. Och är det då så att du har de här 12 stycken fantastiska personerna under dig. Då vill jag att du ska börja med att samla allihopa samtidigt och bara helt enkelt prata hållbarhet. Fråga dem, vad tycker ni är viktigt? När jag säger hållbarhet, vad tycker ni då att ni skulle vilja jobba med? Och försök att styra den här diskussionen så att den blir värdefull men där du ändå väldigt tydligt lyssnar in deras tankar och åsikter kring hur ni kan bli bättre på hållbarhet. Därför att den viktigaste resursen du kan ha, det är en person som tycker hållbarhet är viktigt och som samtidigt kan precis det ni gör. Du har ju 12 personer som kan precis det ni gör. Där är du redan hemma. Och genom att ha den här diskussionen med dem då kommer du hitta minst en person som verkligen kommer tycka hållbarhet är intressant. När du väl har gjort det klart för dem att det inte handlar om administration. Utan att det handlar om yrkesskicklighet eller helt enkelt produktutveckling. Och när du har hittat den här personen som kan kombinera ihop de här två egenskaperna då ser du till att jobba tillsammans med honom eller henne på ett sätt som gör att ni helt enkelt jobbar underifrån och uppåt. Då kommer du få med dig de andra och det kommer att bli ett arbete som inte bara finns på pappret i den administrativa världen utan det kommer vara ett arbete som i allra högsta grad finns på riktigt. Men för att kunna klara av det så måste man verkligen våga ta diskussionen med alla anställda och se till att det här bara inte är någon uppifrån och ner fråga utan att det helt enkelt är så att alla är med på tåget. Och En fördel med hållbarhet, det är att när man gör det rätt, då är det lätt att engagera. Problemet med hållbarhet är att när man gör det fel, då känns det mest administrativt och tråkigt. Men det är ju inte det vi ska göra här. Utan här ska vi engagera, entusiasmera och se till att alla svetsare är med på tåget.